Ja, Juri. Inte disigt. Idag. Rätt svårt för idag. Lite löst. Men... en god sikt. Här har vi den, va? Fällan. Kommer in där och sen har vi det här luckan, va? Nedsnöre. Själva tekniken är ju att... ja, ni fattar. Alltså det är en... Sådär, va? Alltså det är det... Det funkar nog, alltså. Jag ska visa här. Ja. Så ska man ju egentligen ha... gröt, va? Det är ju det, är det som gäller, men jag hade en pizza här. Jag har en pizza istället, så tänkte kanske kunde en öl. Vi säger ju ingen nej till. Det gäller att få in den rätt långt, va? Så att de inte kan stå utanför. Så där, va? Och så den där. Tänkte få in den där, alltså. Det här är alltid det svåra. Det tycker jag är snöret. Alltid, det är pilligt, va? Men det... Kommer du ligga på pass? Vad sa du? Ligger du på pass? Ja, ja precis. Det är det, ja, jag är ju bara här ett par meter ifrån, va? Det där. Men sen så försvinner jag här. I bilden. Ja. Nej, nu kunde det varit bättre här, men det... Det viktiga är ju inte det, utan det är ju också, det är ju teknik. Teknik, alltså snabbheten, va? Märk här. Där, va, då gäller det liksom att... Så ner det, va? Har du något sätt, kan du locka på något sätt? Om inte maten skulle vara tillräcklig? Ja, det jag har ju den här, va? Det är den. Du syftar på kanske. Finns det olika... Finns alltså texter på detta, va? Det finns 3-4 stycken olika. Till olika liksom... Det beror på vilket land man är, men det är 2 som funkar bäst här, så att säga. Alltså det var inte den, jag ska bara prova. Ja, det blir... Ett läte, va? Som lockar. Nej, men renarna här, det, alltså, det är ju deras transportmedel, va? Renspelningen till exempel, den är ju väldigt bra när de bygger sina hus, va? De bygger ju, fast de bygger ju alltså... Nu på vintertid så ligger ju husen under snön, va? Så de gräver ju gångar, alltså, det är ett helt, alltså, det finns ett helt gångsystem här, va? Det är ju ofta när man kliver, va? Så bara, shit. Så är det liksom... Det är en hel... Det är ett helt system, va? Så ta lite kaffe på detta.
kan mycket väl vara så att de gömmer sig där nu, va? Nej, det är lugnt här. Skam den som ger sig. Lugnt och stilla och där, va? Ja, det är skyttebanan här, va? Det är rätt mycket jag som styr och ställer, så att säga, på detta stället. Jag är korporal i hemvärnet och ordförande i skyttföreningen och så, va? Ja, torsdag idag. Alla vet vad som gäller. Det är skarp ammunition på rörligt mål idag, så det är allvar, va? Men vi ska ha roligt också. Vi är ett gäng på 10-12. Ska vi inte glömma. Som både i hemvärnet och så att säga, det är kul, va? Lundmark, han är laddad idag. Han är snabb, så att jag vill ha koncentration. Okej? Okay. Mm. Lundmark, sätt igång, varm upp. På med mask. Och så spring! Okej, okay. Föreställning. Eld! Ja. Framryckning, alltså efter honom. Ta honom, hitta Lundmark. Halt! Nej, ta bort Jönsson. Nu ska vi se. Så här, va. Så, va? Ja, jag skulle inte ta upp masken. Fan också.